Demo time. Dags för demo och den här gången så ska vi ta och installera en Microsoft Internet Information Services på den här datorn. Jag använder Windows 10 och i den här Windows 10 så ska vi nu installera Microsoft IIS också, så får vi kika på hur man gör det där. Anledningen till att vi vill installera en IIS-server på en Windows-maskin är ju normalt sett att vi vill kunna använda oss av ASP.NET. Så, det tänkte jag vi skulle göra. Om vi börjar med att surfa till localhost så ser vi att vi kan inte nå den här webbservern, och det är inte så hemskt konstigt. Vi har ju ingen webbserver installerad, så jag tar och startar programmet Windows Features. Det gör jag genom att trycka Windows-knappen eller flagga och skriver Features och får upp listan med olika Windows Features. En del av de här är på, en del är av. Det vi vill göra nu är att starta lite webbtjänster på den här. Så under Internet Information Services vill jag använda mig av World Wide Web Services. Så jag slår på att jag vill använda mig av webbtjänster. Och dessutom så vet jag om att under Web Management Console så finns det en IIS Management Console som gör att jag får möjligheten att kunna administrera min webbsida, eller mina sajter rättare sagt, på ett trevligt sätt. Så vi lägger till de här och trycker på OK-knappen. Det som händer är att vi slår på och aktiverar de här tjänsterna på sidan. Det tar en liten stund att aktivera det där, men alldeles strax så ska den här vara klar. Vänta bara på det sista och där var den klar. Och vi kan då stänga av den här programmet. Om vi tar och reloadar den här sidan, så ser vi att webbservern är igång. Vi har skapat oss en sida. Och det här är bra. Vi kan nu ta och administrera den här sidan. Och administrera sidan gör vi genom att trycka Windows-flagga och skriva Internet Information Services Manager. Ska size om det här fönstret så ni ser det också. Här har vi helt enkelt konsolen vi använder oss av för att hantera alla webbsajter och hur alla webbsajter ska fungera. Jag kan då här till exempel se vilka sajter jag kör. Jag har nu en default-sajt igång och sajten körs på systemdriven, katalogen inetpub och www.root. Där ligger mina webbsidor. Jag startar en utforskare och tittar på hur det ser ut ur utforskarens synvinkel det där. Här ser jag att jag har fått en katalog som heter inetpub. Och i inetpub så finns det en katalog som heter www.root. Och i den ligger filerna som jag använder för att kolla på den här webbsidan. Det jag vill göra nu är att göra en ny sajt. Jag vill ta och skapa mig en ny webbrot till och med, så i roten på datorn tar jag och gör en new folder. Vi kan väl kalla den här katalogen för webIIS exempelvis. Jag har förberett ett par stycken filer som vi tar och lägger in i den här katalogen, så nu är det klart så att säga. Om vi reloadar vår webbsida så får vi naturligtvis fram vår gamla hederliga startsida. För vi har ju liksom inte berättat att vi vill ha en ny webbrot. Det vi gör är att vi ska ta och lägga till en ny sajt här. Så jag tar och stänger av tjänsten webbserver genom att trycka på stoppknappen där. Nu är webbservern avstängd. Högerklick på sites och säger add website. Eller vi kan göra så här istället förresten. Jag ändrar helt enkelt var default-roten är för den här. Jag markerar tjänsten som var igång, alltså var den här är någonstans, och säger basic settings. Jag kan nu säga var på disken som webbroten är för den här. Och så tar vi och byter det där
från InetPub till den nya som vi kallar för WebIIS. Så, jag har bytt nu helt enkelt webbroten för den där och trycker på OK-knappen och startar igång servern. Om vi nu trycker en reload så får vi en forbidden på det här. Vi kan då undra varför det blir forbidden. Anledningen är att jag vill lista ut katalogerna och det står tydligt här att directory browsing is not enabled. Så vi tar och dubbelklickar på våran site, hittar fliken för directory browsing och kör enable på det där. Nu har vi då enablat att vi får lov att använda oss av directory browsing på den här sajten. Så vi hoppar tillbaka till webbläsaren, trycker reload och vi får fram våran nya webbrot. Kan exempelvis klicka på filen test.html och vi ser tydligt att vi har faktiskt kommit till tjänsten som listar ut det här. Det här är ju ganska bra. Vi har nu skapat oss en ny webbrot och vi kör Internet Information Services på den här webbroten. Jag tänkte vi skulle ta och bygga vidare lite grann på det här. Om vi tittar på möjligheten att kunna köra en .NET-sida på det här. Så vi kan förresten börja med att köra igång lite virtuella sajter på den här. Än så länge så har vi ju en sajt igång och den här sajten har helt enkelt webbroten som vi ser här. Vi har webbroten c:\webiis. Om vi vill lägga till lite fler sajter på den här, låt oss säga att vi är ett webbhotell som administrerar flera sajter. Vi kan lägga till en webbsajt. Låt oss säga att vi lägger till sajterna anna.se och så vidare. För att det där ska funka så behöver vi öppna filen Windows System 32 Drivers Etsy Hosts. Och i den här hostfilen så har jag då lurat lite grann och sagt att anna.se, bertil.se, katrin.se och david.se har IP-adressen 127.0.0.1. Vi kan även se att om vi kör exempelvis en ping till låt oss säga bertil.se, så ser vi att svaret som vi får på vår pingförfrågan kommer ifrån 127.0.0.1, det vill säga den lokala datorn. Så på det sättet så vet vi att våra tillägg till den här hostsfilen faktiskt fungerar. Vi ska ta och lägga till lite sajter. Vi lägger till sajten anna.se, fysiska pathen för anna.se. Jag har förberett lite grann här. Vi har en webbrot innehållande. Ska vi sluta oss klicka. Vi har en webbrot innehållande anna.se, bertil.se, katrin.se och david.se. Vi börjar lägga till anna.se. Vi ger den vilket fysiskt path den har. Vi väljer att vi ska använda oss av den här default-applikationspoolen. Och för att det här ska fungera strålande så behöver vi ge vilket hostname den här ska vara. I det här fallet så skulle vi kunna, om vi hostar flera sajter, skriva upp sajterna här. Och i det här fallet så låtsas vi att vi hostar 4 stycken sajter. Så vi skriver upp den där. Vi kan nu surfa till anna.se, men det kommer inte att funka något vidare. Det vi behöver göra är att dubbelklicka på anna.se. Och slå på eller kontrollera att directory browsing är påslaget, vilket det var. Vi har ingen enable-knapp där. Vi ser nu att vi har 2 sajter igång. Vi har anna.se och vi har våran default-site. Vi kan testa och surfa till anna.se. Och vi får helt enkelt fram filerna som har med anna.se att göra här. Vi kan titta på testfilen och se att vi har kommit till anna.se. Jättebra. Vi tar och lägger till de andra sajterna. Vi har ju förutom anna.se har vi ju dessutom bertil.se. Vi använder oss av våran vanliga application pool för det där. Säger att webbroten för den här sajten är webbrotbertil.se och ger den ett namn. Lägger till nästa sajt. Här website. Vi ska nu lägga till katrin.se med våran vanliga pool.
Vi använder webbroten där som är katrin.se och ger det namnet katrin.se, alltså hostnamet som vi lägger till där. En sajt kvar har vi, david.se. Pathen till david.se finns i webbroten även den. Och namnet på den här hosten som vi skapar är david.se. Så där, nu har vi skapat oss de här sajterna och vi kan kontrollera om det fungerar. Vi surfar till bertil.se. Jättebra. Vi surfar till katrin.se. Jättebra. Och slutligen surfar vi till david.se. Och även david.se fungerar. Vi ville ju installera Microsoft IIS mycket på grund av möjligheten att kunna köra ASP.NET. Och om vi tar och tittar på, jag har förberett ett par filer här, vi kan kika på hur de fungerar. Vi tar och öppnar filerna som finns under anna.se. Där har vi två stycken ASP-sidor. Vi har test.aspx som helt enkelt plussar ihop 1 plus 2 med hjälp av lite asp.net. Och vi har en info som kommer att helt enkelt skriva ut massa information om vår webbsida. Om vi exempelvis tar och surfar till den här test.aspx så får vi ett error. Om vi testar och surfar till den här info.aspx så får vi även där ett error. Anledningen är ju helt enkelt det att vi har fortfarande inte lagt till stöd för att kunna använda .NET på den här. Så nästa grej att göra får bli det där. Vi trycker på Windows-flaggan och startar återigen programmet för att stänga av och starta features i Windows. Under Internet Information Services och World Wide Web Services och Application Development Features finns det olika saker vi kan slå på här. Det jag vill göra här är att slå på för ASP.NET 4.7. Så jag klickar i den här rutan och okej. Jag lägger alltså till stödet för ASP.NET på min webbserver. Så, nu har de lagt till det där stödet. Så vi tar och stänger rutan och trycker på reload. Och vi ser att vi faktiskt får ut någonting. Om vi surfar till infofilen så kommer vi att se att vi faktiskt får ut massa saker som har med ASPX att göra. Det vill säga på det här sättet så har vi faktiskt lyckats att skapa stöd för .NET-ramverket på våran webbserver. Jag kan se att webbroten är c:/webroot/anna.se. Så det här verkar ju fungera alldeles strålande. Nu är det två grejer som jag vet om att det kan vara bra att känna till när man ska göra det här. Första gången man gör det så kommer nämligen det här inte att fungera så bra. Det är två saker som behöver aktiveras för att kunna göra det här. Och det gör vi helt enkelt i vår terminalfönster. Om vi går till katalogen Windows, Microsoft.NET, Framework, och så är det 64-bitars varianten av Windows jag kör. Där finns det en katalog som heter någonting i stil med det där. Det är alltså det ramverket som jag la till. Det nya ramverket som jag la till. Om vi tittar där, så finns det en fil som heter ASP.NET Reg IIS. Den där filen behöver vi köra för att kunna aktivera stöd för det här. Så vi skriver ASP.IIS. ASP.NET --REG-IIS-I för att skapa helt enkelt bryggan som behövs mellan webbservern och ASP.NET. Det vet jag kan behöva göras. Dessutom så kommer vi antagligen
att behöva kontrollera att en annan tjänst är igång. Jag ska ta och starta den där så att vi kan se den också. Jag trycker på Windows-flaggan och skriver Computer Management. Där finns det någonting som heter Services and Applications. Och det finns Services. I den här listan, långt, långt ner, så finns det någonting som heter World Wide Web Publishing Services. Var har vi den? Den ska vara här någonstans. Där. World Wide Web Publishing Services. Den där ska stå som running. Om vi dubbelklickar på den där då, så kan det mycket väl vara så att den står i stoppat läge när man testar det här första gången. Så se till att startup-typen är auto och att vi startar igång den här tjänsten. Och på det sättet så kommer den även att fungera på riktigt sätt. Men nu behöver vi inte längre de där grejerna och... Ja, vi kan surfa till dessa fyra virtuella sajter. Vi har fortfarande kvar våran lokala sajten. Finns fortfarande kvar, men vår nya webbrot som heter just webbrot, den innehåller då sajterna Anna, Bertil, Katrin och David.se. Så på det sättet så kan vi då med hjälp av Windows 10 i det här fallet, slå på tjänsten Internet Information Services och lägga till lite saker som kan behövas för att administrera den här, och vips så har vi en sådan server igång. Det finns såklart massvis med saker man kan göra i den här maskinen. Vi kan lägga till stöd för POP om man nu skulle vilja det. Varför man vill köra POP på en Windows-maskin, det förstår jag inte, men man kan. Vi kan ändra såklart allting som har med webbrowsing att göra på den här, men det var i alla fall det här som jag ville visa. Det vi har gjort är att vi har fått upp inte bara en utan fem stycken sajter, en local site och fyra andra som vi hostar, och vi har lagt till stöd så att man kan köra Internet Information Services alla ASP.net i de här också. Det var precis det som jag ville visa. Tack för mig!